Hedén stöter tillbaka, fastnar på domaren, men blir ett läge för Karlsson som har med sig Sundström. Karlsson skjuter stolpe ut. Här då läge för Roselli Olsen och Svedberg. Karlsson har med sig en med skottet. Svedberg räddar igen och tar returen också. Ja, Niklas Svedberg har blivit varm. Vilken räddning av Svedberg. Bra spelat. Det finns läget för Roselli Olsen igen som spelar. Och då är det en ny räddning. Tar Svedberg den pucken så är det ju en makalös räddning igen. Axelsson får tillbaka pucken och Strandberg tar sig in framför mål och lyfter in 1-0. Djurgården tar ledningen med 1-0. Dick Axelsson. Punkt för ryggen på Djurgårdsanfallare så blir läge och då är det 2-0. Linus Andersson. Strandberg och den letar sig in bakom Rubin. Om Frölunda har marginalerna emot sig i den här matchen så har Djurgården de verkligen med sig. Närmar man sig mål Ekberg igen. Rubin räddar returen då. Får sig inte riktigt undan och då blir det ett nytt läge och jättenära att Rakhshani kan göra sitt första mål i Djurgårdströjan. Ja, bra spelat till Alvarez som får in den. Då spricker Svedbergs nolla till slut. Och det är tidigare Djurgårdsspelaren Robin Alvarez som gör det. Som vänder och vrider, kommer inte till avslut, kan spela istället. Kommer skottet från Karlsson i ribban. Det bara klingar till i hela hovet. Ja, vad fint spelat. Och då kommer Rakhshani. Rakhshani i mål! Får göra ett femte mål också. Ja, det kommer man att göra. Det är Axelsson som sätter punkt.